هي هاس يعني SF nummer ett. Åh, oh, vad äckliga mina knän ser ut där. Idag är inte min dag. Idag är det en HVT:s dag. Nej, idag har jag verkligen ingen lust med någonting. Idag har jag bara lust att lägga mig ner och be allt och fara och flyga. Man har ju sådana dagar ibland. Vad gör man? Jag lyckades göra en sminkning i alla fall. För en gångs skull borde jag ha tagit min lilla kreativitet och gjort en design istället, men jag orkar inte. Jag önskar jag kunde bara säga åt alla som har beställt en design att nej, men jag orkar inte. Men jag vill inte göra så. Helt enkelt. Det känns inte så, känns inte så jättesnällt att göra så att jag får stå ut. Men idag pallar jag pallar inte att göra design den här lediga tiden. Vi får se vad som. Fredag den 13:e och det känns verkligen. Gud, jag har inte varit på så här dåligt humör sen jag vet inte när. Det är inte så att man vaknar upp på morgonen och bara nu ska jag bestämma mig för att det ska vara en dålig dag. Utan man vaknar upp på morgonen och så känner man bara att nej, orkar inte. Jag orkar inte med den här dagen. Och det jobbiga är liksom att när man är bland folk varje dag, alltså man är glad varje dag, trevlig varje dag, alltså man orkar inte. Man orkar inte vara så jäkla trevlig hela tiden. Och jag tror inte folk förstår det som gnäller på otrevlig personal inom serviceyrket. Men liksom alla är mänskliga. Går du runt och är glad varje dag? Va? Är du glad varje dag? 365 dagar om året? Nej, tror inte det du. Herregud. Fan, då är du ju övermänsklig. Då är du inte så mänsklig liksom. Men, ja, vi skulle gå och sova, han var så söt. Han har liksom kurrat ihop sig så här. Han var jätterädd i natt för det blixtrade och hade sig och Oskar som fasiken i natt. Skrämde skiten ur både mig och Whisky. Samme låg bara och sov. Minstingen, han är inte rädd inte. Jag trodde vädret skulle ta bort lite av värmen ute, men det gjorde den inte. Alltså, det är ju kavavt så in i helsike ute. Det är sjukt egentligen. Jag är lite orolig för det här med det konstiga vädret som är just nu. Och det är värmeböljor och översvämningar, jordbävningar. Alltså någonting, det känns som att det är någonting som inte stämmer. Och det känns lite tråkigt att folk sitter och bara blånekar att det ska vara någonting, att det liksom, jag tror att alltså så här har världen alltid varit, men jag tror att vi människor skyndar på processen en jävla massa, alltså. Det tror jag. Men vi får fortsätta att förneka och fortsätta att vara mänskliga. Vi får se vad som händer idag. Jag vet inte riktigt vad vi skulle hitta på, men det visar sig. Så nej, jag ska fortsätta vara bitter och ta någonting och käka och lägga mig i soffan eller något. Pallar inte det här längre. Usch. Ni behöver inte lyssna på min BF. Bla bla bla. Men vi hörs.